Hörrni, innan vi kickar igång avsnittet så vill jag bara berätta om det här spännande samarbetet som vi har med Sälj- och marknadshögskolan. Den är riktigt, riktigt bra för att de har riktigt, riktigt bra utbildningar för dig som vill jobba med affärer, marknadsföring och inte minst försäljning. Så har de en utbildning som heter Key Account Manager. Det är nämligen så att det är väldigt många som hör av sig till mig och frågar hur man kan ta nästa kliv i sin karriär som säljare. Och det här är en perfekt väg att göra just det. Så därför är jag jätteglad om att få berätta om det här. För de har några platser kvar till hösten, så det är inte för sent än. Gå in på SMH Sverige, läs lite mer om utbildningen och sök den redan nu. Och det är så fint att du inte ens förlorar någonting, för du behöver inte säga upp dig för att gå den här utbildningen. Den här passar perfekt för dig som är egenföretagare eller som redan jobbar med försäljning och vill ta nästa kliv i karriären. För utbildningens upplägg är framtagen så att du ska kunna använda dig utav dina nya färdigheter under utbildningens gång. Du får bland annat lära dig om offentlig upphandling, du får lära dig om företagsekonomi, retorik, självklart en hel del om försäljning och affärsmannaskap. Och sen så är det så att föreläsningarna också sänds live via Skype, men det finns också tillgänglighet att titta på dem i efterhand så att du kan planera din egen tid. Så allt är alltså helt anpassat för dig som är i farten och är riktigt ambitiös och vill ta nästa kliv i karriären. Kanske vill få en bättre lön eller vill få en lite bättre tjänst. Under utbildningen får du också en utbildningsledare som stöttar dig under hela studietiden. Så vad fasen är det som saknas? Key Account Manager, SMH Sverige, gå in och sök nu. Hörrni, nu kickar vi igång avsnittet med superentreprenören, månadens säljare, framgångsrika Kristina Linde, grundare av Lexington. Nu kör vi. Jag har själv aldrig liksom valt att fokusera. Jag köper liksom inte det här att man ska lära sig av sina misstag. Det tycker jag är en ovanligt dåligt råd. Man ska ju inte vara dum såklart. Och det är inte det jag menar. Men det är mycket bättre att lära dig av det du har, som du har gjort bra, och försöka skala upp det och göra det fler gånger. Och för varje gång du gör om någonting som du har gjort bra, så gör du det lite bättre. Yes, hallå och välkommen till Loungepodden, Kristina Linde. Tack, kul att vara här. Kul att ha dig här. Det är, fasen är det för dagen? Ja, det vet jag knappt, för det har varit så otroligt mycket sista tiden, men det är fredag. Det är fredag, det borde man ju veta. Så att det handlar om fredagsvin senare ikväll. Eller somna i soffan. Eller det. Är det så alltid? Alltså jag brukar vara rätt slut på fredagen. Det är faktiskt så. Tar du ledigt på lördagar? Alltid? Ja, lördagar är jag oftast ledig. Eller, jag jobbar ofta en dag på helgen, eller åtminstone en halv dag på helgen. Det brukar bli söndag eftermiddag. Men många gånger så är det egentligen bättre för mig att jobba på lördag förmiddag, för då kan jag släppa lite sen. Annars går jag och tänker på de här grejerna. Men det beror ju lite på vad man gör och vad man är, och när man är i Sverige, vad det är för väder. Ja, men vad har det varit som har varit så mycket senaste tiden då? Och alltså senaste, den här våren har jag rest väldigt mycket på väldigt många olika ställen. Jag har varit i USA är jag ofta, och det har jag varit, men jag har också varit i Kina, Australien och Kanada, så det har varit ganska mycket med det. Sen har den här sista veckan när vi har haft vårt internationella säljmöte som vi har två gånger om året, och då är det oerhört mycket som ska vara. Det är ju nästan som man känner att det inte finns något liv efter det och midsommar. Så är det för många, tror jag. Det är ju väldigt kul, men det blir väldigt intensivt då, för då ska liksom allting vara klart, och sen så ska man göra och presentera allting om man vill att det ska vara, och sen säckar man ihop lite efteråt. Och det är varje år? Ja, två gånger om året. Har du ångest inför den här perioden då, eller? Nej, jag tycker det är kul också, men det är väldigt mycket, och jag är lite av en perfektionist, måste jag ju erkänna. Jag gillar ju inte när saker och ting inte liksom blir 100 bra. Jag skulle önska att jag var den här personen som kunde se att 95% var bra och var nöjd med det, och inte se den där 5% som inte riktigt nådde ända fram. Det är en ganska dålig egenskap ibland, men en bra också. Men du måste gå till psykolog. Ja. Vad händer då när du, nej, om det blir 95%? Ja, men är det jag, om det bara är jag själv, då, alltså, då ser jag, alltså då gör jag allt för att det ska bli 100%. Men sen om några människor runt omkring det, du kan liksom inte kanske alltid
kräva det av alla. Men sen kan det också vara så att kanske de där 95% kanske är precis exakt tillräckligt. Det kanske är de som är de 100%. Den där sista 5% är förspilld energi. Eller så kan det också vara. Så man, det där får man jobba lite med om man är en sån här 5% person. Ja, det jag tycker är intressant att efter liksom den långa erfarenheten du fortfarande har, att det fortfarande finns utvecklingspotential. Ja, men det gör det. Liksom. Det tror jag är en ganska stor grej för mig faktiskt, att se. Jag gillar ju att göra nya saker och se nya möjligheter att göra de sakerna. Sen är jag inte alltid bäst på att genomföra dem själv. Men det tycker jag är det absolut, det driver mig. När vi ändå är inne på dem då, vad mer känner du liksom efter den här, nu är det 20 plus år med Lexington. Stort grattis. Tack. Vad känner du om vi håller oss här bara innan vi går vidare? Vi har ju knappt börjat känns det som, och är inne på svagheter här. För det finns ju så många som man pratar med som man bara fokuserar liksom på allt det positiva och hur allting har gått. Men vad mer tycker du att det finns att liksom utveckla i dig som entreprenör? Nej, men det finns ju alltid massa saker att jobba med som entreprenör. Och jag känner nog att de här 20 åren, jag hade inte något riktigt behov av att fira det. Jag förstod ju att vi behövde göra det också för kanske alla våra medarbetare och sådär, för det känns ju lite konstigt annars kanske. Men för min egen personliga del så var det faktiskt inte så intressant, utan det var mer bara, nu har vi gjort 20 år, nu börjar vi på nästa 20. Halvtid liksom. Och lite grann, ja, kanske ändå längre perspektiv har jag faktiskt för varumärket. Men det här att man hela tiden finns nya saker som man kan fortsätta, det tar aldrig slut. Och just nu råkar vi dessutom befinna oss i en total strukturomvandling i den businessen jag befinner mig i, eller området när det gäller retail och handel och hela den här biten. Så plötsligt så är ju möjligheterna till utveckling på olika sätt enorma. Det du menar är omvärlden förändras, inte själva era organisation. Det påverkar vår organisation såklart, men det vi kan göra och sådär. Så då är det ju på något sätt extra glöd och extra energi i det man vill göra. Så är man lite tävlingsmänniska så vill man ju också vinna. Snyggt! Hur mycket tittar du liksom på, vi behöver inte nämna några konkurrenter eller så här, men hur mycket tittar du på dem för att motiveras av dem, och hur mycket tittar du inte på dem för att du skiter i dem? Liksom? Jag tittar faktiskt ganska lite. Eller väldigt lite egentligen. Jag har aldrig tittat på ett varumärke eller ett person. Man får ju alltid den frågan om du har någon. Liksom. Men så har det aldrig varit. Jag försöker plocka upp det bästa på olika sätt som jag och ta med mig in. Då. Och den största inspirationsskillnaden är faktiskt i USA, allt det jag möter där. Jag har lärt mig så mycket från olika bolag, olika personer jag har träffat. Och gjort ganska mycket jobb som vi har kunnat ta oss med oss in i bolaget och utvecklat olika saker och sådär. Så att jag ska inte säga, jag sitter liksom inte och tittar på ett varumärke. Det gör jag ju inte. Sen vet jag att vi jämförs med andra varumärken, vilket jag ibland kan tycka är lite orättvist, bara för att vi har ett ganska tydligt koncept igen på ett geografiskt område. Om man nu pratar med amerikansk östkust sådär, så blir vi alltid jämförda med andra varumärken som är i samma härad, som Ralph Lauren och Gant till exempel. Det är ju alla tar upp med mig. Men de som inte är i det här området utan agerar i ett annat område, de slipper alltid den här liksom jämförelsen med varandra. Det kan irritera mig på. Men det är lite era leverantörers fel också. Går man in på NK eller Åhléns så är ni ju typ bredvid varandra. Ja. Ja. Men då tänker jag också så här att ja, men okej då, om vi skulle se på det här som en familj och man nu får acceptera det här eftersom omvärlden ser oss på det sättet, så tycker jag att om man tänker på sina egna barn, man vill ju inte ha barn som är totalt klonade av varandra även om de tillhör samma familj. Och som förälder så försöker man ju verkligen lyfta fram var och ens unika egenskaper och liksom möjligheter och sådär. Och precis exakt så är det. Det gäller ju för att alla i den här gruppen ska göra det som man är bra på och som man har som sin eget DNA i företaget. Och inte precis sitta och
titta på de andra. Har ni några former av samarbeten eller pratar med varandra? Någon kontakt eller någonting sånt? Ingenting alls? Nej. Det vore ju kanske inte konstigt. Mer än, än att man träffar folk i branschen. Har du träffat Ralph Lauren? Nej, honom har jag inte träffat. Honom har jag bara sett. För han i East Hampton där vi har vår butik så har ju han några butiker också. Så han, men han är faktiskt inte så mycket där som folk tror. Utan det är väl någon gång då och då så där som han dyker upp. Ja, men det var, visst var det någon svensk, Stefan Larsson, som var vd där en stund? Ett år typ? Ja. Blev inte så långvarigt? Nej. De kom inte överens? Jag vet inte alls vad som hände. Nej. Men det jag tycker ändå är jäkligt coolt är att Ralph Lauren har funnits, hur många år har de här bolagen, Ralph Lauren 50 också? Tror jag de firade. Ja, alltså att ett svenskt bolag som startade för 20 år sedan liksom, det är ändå ganska snabbt hur ni har liksom accelererat dit, börsnoterat och allting. Det är väl både snabbt och långsamt, på ett sätt har det ju gått väldigt fort. Jag tycker att det är de här 95% sätt som stör nu igen? Ja, kanske. Det går ganska fort på ett sätt. På ett sätt är det också lång tid. Absolut. Nej, men det där är lite svårt att förhålla sig till, tycker jag. Jag har ju ingen fokus alls på de 20 år vi har gjort. Jag har ju all fokus på det vi ska göra nu. Det är sjukt svårt att liksom njuta när man är i processen, eller? Ja, tyvärr. Det frågar ju alla om. Liksom, det är väl härligt och sådär. Ja, liksom, jag går ju inte till jobbet på morgonen och sätter mig och säger att åh, vad det här är härligt. Och vi, liksom, jag är så jävla bra. Nej, det är, så funkar det ju inte. Utan man drivs ju hela tiden av att göra mer och det som man tycker att man måste göra eller det som står närmast på tur eller vad det nu är för någonting. Eller de här sakerna som man tycker att man behöver göra men som man måste fundera lite längre på, lite längre processer. Det är ju de man har hela tiden. Sen får man ju ta de här tillfällena i akt som kommer någon gång då och då. Jag menar, jag kan inte strunta i att ha någon form av 20-års firande för våra medarbetare åtminstone och liksom glädjas ihop och sådär. Annars så vore man ju hemsk. Men det är ju inte... Det är inte det som driver mig alls. Blessing and a curse, säger de, dina vänner i USA. Ja. Det här. Ja. För annars så kanske inte du skulle kommit hit om du satt och firade varje år. Nej. Men vad stannar du upp för och firar själv personligen i ditt huvud? Liksom, det här var stort. Vilka moment kan du komma ihåg från de här åren som bara du stannat upp och det här är surrealistiskt? Två olika saker ska jag säga. Dels har det ju hela den här resan tagit mig till situationer och platser och så som jag upplevelser som jag aldrig skulle ha fått annars, som kan vara helt liksom egentligen surrealistiska på olika sätt och vis som är Uppsala menar du? Ja. Nej, men alltså när du träffar människor som du aldrig skulle förstå att du aldrig skulle träffa annars eller vara någonstans där du aldrig skulle ha varit eller i något hus eller så som det kan vara. De situationerna, det är väl de som är liksom egentligen störst för mig. För någonstans har jag ändå sett till att jag kommit dit själv. Det här trodde jag aldrig skulle säga. Men så. Det här är småstadskomplexen du har. Ja, men det är ju lite så ändå. Ja, det är ingen annan i alla fall. Sen är det väl andra situationer som jag tycker är liksom häftigt. Det tycker jag är när man har varit på någon mässa som vi har gjort. Eller om man går upp och tittar på julförsäljningen på NK när folk står och köar i kassan. Inte för att det liksom man, inte för att du ser pengar ramla in, för pengar har aldrig någonsin varit min drivkraft. Men det här när du ser att folk är genuint intresserade, engagerade, vilket är jättehäftigt när man står och ser på en mässa i det vi har gjort, våra produkter, och älskar dem och tycker att den delen är häftig faktiskt. Mm. Måste vara sjukt surrealistiskt att gå in där och folk står och som sagt köar för någonting som du har haft i ditt huvud bara från början liksom. Ja, den saken, det är en känsla som är rätt speciell. Så, men det har ju inte jag varje dag, utan det händer ju så där någon gång då och då när man känner det, men då blir man ju jätteglad. Coolt. Du, välkommen hit i alla fall. Det här Tack. Var en lång inledning, men hur har din dag sett ut idag då? Nu är det ju, klockan är bara 10 på morgonen. Ja, jag var faktiskt först på kontoret en sväng innan jag åkte hit. För jag skulle
fixa några grejer och ringa något telefonsamtal som jag var tvungen att göra. Okay. Så då gjorde jag det. Har ni fasta telefoner bara som ni nej, ringer ifrån? Nej, men jag hade grejerna på kontoret som skulle kommenteras och lite sådär. Så att det var enklare att åka dit och göra det där. Och sen så stack jag iväg därifrån hit. Vart är kontoret? På Sankt Eriksgatan, vi är på Fridhemsplan. Men du är från en liten ort från början. Ja. Vad heter den? Nyköping, född och uppvuxen i. Mm. Nära Stockholm ändå? Ja, Stockholm fanns ju alltid där. Som liksom, för mig var det aldrig någon tvekan om att jag skulle hit. Liksom. Det var ju stora världen. Det har ju ändrats ganska mycket om man tittar på sina egna barn. Men det var så det var. Liksom. Det var bara det som gällde för mig. Det var bara en tidsfråga? Det var bara en tidsfråga. Mm. Hur många syskon har du? Inga syskon. Ensam barn? Mm. Var du bortskämt? Ja, det frågar jag alla. Det tror jag alla. Men jag tycker att i mitt fall så var det faktiskt tvärtom. Jag var ett efterlängtat barn. Min pappa var lite äldre än min mamma. Jag tror att de var så himla rädda för att jag skulle bli bortskämd hela tiden. Så jag lite grann var det faktiskt tvärtom. Och sen har man ju väldigt mycket fokus på sig som ensam barn. Då, vilket är fantastiskt i många sätt. Men också någonting som jag tyckte var jobbigt. Så att ett av mina andra stora mål i livet det var om jag kunde få barn så ville jag gärna ha fler barn än ett. Jag skulle aldrig välja att ha bara ett. Nu tror jag inte många människor väljer väl inte det, utan man kan inte styra över det så det blir. Men vi har i alla fall tre barn, så blev det. Okay. För att inte sätta press på den äldsta. Nej, men det var någonting i det som jag inte tyckte om. Ja, jag förstår det. Vad var det för typen av press du kände då? Nej, men jag har nog sett, de satt aldrig press på mig så, utan den satt jag själv. Men i och med att man får allt fokus så tyckte de alltid att jag var så väldigt duktig. Och det var ju fantastiskt, men det var ju emellanåt som jag visste att jag inte var så duktig som de tyckte att jag var. Ja. Det kanske man har med sig lite, när ska de komma på mig? Liksom? Vad fasen heter det där? Ja, det heter något det där. Det finns något syndrom. Exakt. Imposter syndrom. Ja, det kanske heter. Det tror jag att jag är gemensamt med jättemånga faktiskt. Entreprenörer också. Så. Ja, speciellt liksom väldigt drivna människor tror jag. Och ofta folk som lyckas ganska bra också i det de tar an, säger han. Det där måste jag hitta en psykolog för, tror jag. Har du känt så alltså ända sedan du var liten fram till nu? Känner du fortfarande så? På Lexington? Nej, men jag kan känna så emellanåt då. Det ändras ju lite liksom genom åren hur man tänker runt de där sakerna, men ibland kan jag känna så, absolut. Det är inte självklart liksom alla saker som man, det är det inte. Vissa saker är självklara, men andra är ju inte det för mig heller. Nej. Då får man ju tänka till hur man ska göra nu och blir det här bra och gör jag det här bra och sådär. Ja. Men du flyttade till Stockholm till slut. Ja. Hur gammal var du då? Jag var 20. Och det var efter gymnasiet där? Ja, vickade lite som lärare först i Nyköping, som gymnastiklärare. Vilket var det jag trodde jag skulle bli. Och sen kom jag in på GIH och då hade jag kommit på att det var inte alls det jag ville bli. Så att jag började aldrig. Så jag började på en annan lärarutbildning, vilket väl var egentligen... Det var lite så i min familj att det var självklart att man skulle ha en utbildning. Dock inte så viktigt vilken. Och i min värld som det var då så visste inte jag så mycket vad det fanns för valmöjligheter. Så lite grann var det så att man kunde bli läkare, lärare eller ingenjör. Jag gick då naturvetenskapligt program på gymnasiet. Och läkare räckte inte mina betyg tillräckligt till. Det hade jag aldrig liksom funkat. Faktiskt. Hade du tyckt om det? Om nej, det jag hade bara avskytt det, så att det var liksom, det var ju tur. Svimmat av allt blod. Ja, faktiskt. Nästan så. Jag har jättesvårt att se på sådana saker. Och ingenjör var inte alls en intresse. Så det fanns liksom bara lärare kvar. Så det var ju självklart då. Så jag kom in på en lärarutbildning och så jag pluggade då 3 år på universitetet och 1 år på lärarskolan. Och under den perioden så såg jag ju då en massa saker som vad man kunde göra och vilka andra möjligheter att träffa andra människor som gjorde andra saker som inte alls var så inrutat som jag hade tänkt mig då. Sen måste jag bara tillägga att jag har jättestor respekt för
för lärare och tycker att det är ett av de viktigaste yrkena vi har. Det var inte min grej. Nej, och det är väl, alltså det är väl verkligen ett yrke som man måste brinna för att nästan utföra. Ja. Det finns ju de som inte gör det och då blir det inte så bra. Nej. För både dem och för andra. Nej. Men sen i Stockholm så märkte du att det fanns något du älskade mer än läraryrket då? Nej, men jag såg det var att folk jobbade med det som var deras intressen. Det blev liksom en profession eller ett yrke, det som var ett som jag trodde bara kunde vara en hobby eller någonting man gjorde vid sidan om på olika sätt och vis. Och då började jag inse att man kan faktiskt använda det som man är mest intresserad av och att det blir ett, liksom ett yrke eller någonting av det. Och det hade jag inte fattat. Visste du vad du älskade mest av allt? Nej, men jag hade alltid varit väldigt intresserad av färg och form och mode och hela den biten. Och också uppväxt i väldigt liksom kreativt hem, men inte konstnärligt utan men kreativt på ett annat sätt. Så att det var, jag hade liksom fri tillgång till att sy och sticka och garn och alla sådana där grejer. Så jag gjorde väldigt mycket sånt under hela min uppväxt. Och jag fick inreda, jag fick måla om, jag fick göra vad jag ville liksom när det gällde de grejerna. Sen hade vi dessutom ett möbelsnickeri i källaren som var från min farfar och min pappa sen. Och det här möbelsnickeriet, jag trodde ju att alla barn hade liksom möbelsnickeri i källaren och tillgång till allt. Det var inget, jag tänkte aldrig på det här under hela min uppväxt egentligen. Det dröjde jättelänge innan jag tänkte på det. Det var först i vuxen ålder som jag insåg att de här sakerna har såklart påverkat mig. För det var så stor del av mitt, naturlig del av mitt liv, så att jag funderade inte då på att det skulle kunna vara någonting som man skulle kunna jobba med. Det bara fanns där på något sätt. Och det gjorde man när man tyckte att det gjorde man på kvällarna och liksom, det var alltid, vi höll alltid på med saker liksom. Och då hade du, hur började du då liksom? Hade du något extra jobb samtidigt som du gjorde något då, eller? I Stockholm? Nej, det kom sen. Jag började jobba som lärare då. Jag jobbade väl 1,5 år ungefär. Men under den här perioden hade jag också träffat min man. Och han har ju alltid funnits med. Tommy har alltid funnits med där i hela den resan som vi har och nu också. Han är ju, jobbar ju i bolaget och har gjort många år. Vad gjorde han då? Då skulle han börja lite sitt vuxna liv och ta ansvar. Han var lite senare än vad jag okay. gjorde det. Men han hade gått Handels okay. och var intresserad av marknadsföring. Så någonstans så hade han pushade ju mig till de här grejerna och sa, det här kan vi göra någonting av. Det här kan du göra någonting av och det kommer att bli bra och sådär. Han var stöttande i allt. Ja, väldigt. Och drivande också ska jag säga i saker. Så då började vi med, då öppnade vi butiker, så vi hade sommarbutiker först som var tanken. Så då köpte jag ju in sortiment och byggde upp det då. Sen var det väldigt svårt för att vi var ju beroende av att ha en inkomst till, och sommarbutiker, du har en intäkt på 7 veckor ungefär om du är bra och det är bra väder och sådär. Och de gick väldigt bra, men det var ju, det räckte ju liksom inte för resten av året, utan då måste jag ju göra någonting annat. Jag har alltid varit så nyfiken på de här sommarbutikerna. Vad är det liksom, vad drar man in på? Alltså hur mycket drog ni in ungefär på ett sånt? Under sommaren. Vad sa du, 7 veckor? 7 veckor, ja, men alltså över en miljon på de här 7 veckorna. Så det får man ju ändå säga är ganska bra. Det är ju riktigt bra. Ja. Alltså det borde ni ju kunna levt under ett år väldigt knapert då. Ja, man har ju kostnader också. Det var ju inte liksom resultatet, utan det var omsättningen. Så det hade varit resultatet hade det ju varit fantastiskt. Men då hade du mycket fritid runt alltså resten det av året. Tog allt, alltså de där 7 veckorna tar det ju hela din vakna tid när du ska driva en sån. Du måste ju ha öppet när det finns folk. Mm. Så att du kan ju liksom inte... Mm. Och det blev ju också omöjligt, för vi fick ju bilda familj och fick barn och sådär. Det var väldigt, det funkade ju inte. Men då hade jag en idé om att göra filtar. Jag hade, i och med hela då det här när jag växte upp, så kände jag ju till en massa saker om
garner och sånt där, alltså som folk liksom kanske inte normalt sett vet. Och då visste jag att det fanns ett väveri i Dalarna och då hade det gått i konkurs. Och då var det några killar som köpte de här vävstolarna. Och då kom jag på att vi skulle göra ullfiltar och så bygga upp ett varumärke som heter Arctic Wool Design. Så jag köpte konkurslager på garner från det här stället då. Där de hade tagit över vävstolarna. Så kom jag ihåg att jag fick en del garner, för det var en del av de här färgerna som jag absolut ville ha, som var, som alla tyckte var omöjliga då. Men det visade sig att jag tror att efter en ganska bra känsla för timing, det är väl en av mina styrkor, liksom vad som händer och vad som kommer och så där. Så att det var ju då limegrönt, citrongult och koboltblått som då blev väldigt stort i den här tiden. Det var också ett engelskt varumärke som heter Designers Guild som riktigt slog igenom precis samtidigt som vi höll på med det här. När var det här det i tiden? Var, det här var 94 måste det ha varit någonting. Så de här färgerna då var ju liksom, det blev liksom den stora trenden. Det är ofta så att man inte vet och sen så alla drar ner bollarna samtidigt. Någonstans finns det ju där liksom, och så landar det samtidigt. Så att det där blev en succé. Och sen så tog jag ut det ganska mycket ute i Europa. Gjorde mycket, sålde faktiskt över hela världen. Sen gjorde mycket mässor och sådär med det. Okay. Och sen kom Lexington in i bilden efter det. Så då hade du ganska stor erfarenhet ändå av det här? Jag hade ganska bra kontaktnät både i Sverige och men också utomlands på flera ställen då. Just kunder och visste lite hur man skulle göra för att komma ut. Och sådär. Ni fick ju barn samtidigt som ni hade de här sommarbutikerna också, liksom. Hur, alltså hur går allting ihop de 7 veckorna då? För jag misstänker att det tog båda eran tid och kraft. Ja, det var ju de där 7 veckorna, men det var ju också under de åren när vi startade sen fortsatte med Arctic Wool och sen startade Lexington också. Tommy jobbade då som vd på ett amerikanskt ägt bolag inom dagligvaruhandel, liksom snabbrörliga konsumentvaror som det heter på sånt språk. Men jag är gift med, för vår generation tror jag, en unik jämställd man. Jag har nog aldrig träffat någon som ens har varit i närheten. Tyvärr så ser jag tjejer vars män borde titta lite på det idag också. Vi har alltid delat väldigt mycket på allt liksom. Och så att det som hände var ju då att när jag var iväg på mässor eller sådär, behövde göra olika saker, då tog han barnen. Han hade faktiskt barnen med sig på jobbet emellanåt när det liksom riktigt körde ihop sig. Så vi har aldrig haft någon diskussion om de sakerna, utan vi har alltid samarbetat. Mm. Och det har varit en stor... Det har löst sig. Alltså jag har ju, varför jag frågar är, jag har typ panik över hur jag ska hinna med mitt liv när jag får barn. Liksom. Hur stor omställning blir det? Jättestor omställning, men man klarar ju den. Det finns ju ingenting som säger att du inte skulle klara den. Man klarar den. Du känner inte mig. Jag kommer inte klara det. Jo då, du kommer klara det. Men blir Nej, man det mer handlar effektiv väldigt mycket. Man blir mer effektiv. Sen handlar det... Jag möts ju ofta av det här när det gäller många unga tjejer då, eller mammor som är liksom i affärsvärlden och som sitter som liksom ansvariga positioner så där som vi har och på andra företag också. Och jag har varit mentor i flera program och så det är en ganska vanlig fråga. Men jag skulle säga att i de fallen där du hjälps åt hemma, det är aldrig så att problemet är på jobbet. Problemet är hemma, vilket gör att det är ganska svårt som arbetsgivare att gå in i det. Jag kan liksom inte gå in och säga, hörru du, jag tycker du har valt fel man, eller du borde prata med honom lite. Det är svårt. Ja. Men jag ser ju att de som har den här en relation där de delar på och tar ansvar lika mycket bägge två, de klarar att ha, man fixar att ha ansvarsfulla jobb där man jobbar mycket, för man ser till att man hittar liksom den där tiden och man kan absolut vabba, men då hjälps man åt och lite delar upp det, eller man kanske gör någonting på kvällen som man inte kunde göra på dagen eller vad. Det löser sig liksom. Men de som hela tiden har den där fighten hemma, vem ska göra det här, och det är liksom, där går det inte, där är det jättesvårt. Och det finns tyvärr fortfarande kvar lite grann.
när jag får barn kommer jag ringa dig och fråga. Du sa att det skulle lösa sig. Här sitter jag på golvet och storgråter. Men det gör det. Det löser sig. Jag lovar. Ja, bra. Då känner jag mig lite lugn. Ni hörde allihopa. Det kommer lösa sig. Men sen så idén om Lexington kom, eller idén kanske kom tidigare, men ni startade 97, va? Ja. Det fanns en lucka i marknaden som du kallar det för just den här typen av design då. Berätta gärna det. Och sen så får du även avsluta med det fanns en lucka i design för just den här designen. Men det finns lucka tusentals andra designer. Hur kunde du liksom bara, det här kommer funka? Nej, men när det gäller den, om jag ska börja där då, så tror jag att det var ganska starkt just då när det gäller mode med den här stilen, den amerikanska östkust och sådär. Men det var ingen som hade gjort det när det gäller inredning, och för mig är det egentligen mer en fråga om husen och arkitekturen och hur det ser ut än vad det är, vad folk har på sig. Så det var så starkt för mig liksom, när jag var, och vi var också i de här områdena på de här ställena, och jag, det är fortfarande så idag att jag kan åka runt och bara titta på hus, för jag tycker att det är så otroligt häftigt. Och för de som inte vet, vad kort, hur skulle du beskriva den här stilen? Ja, men amerikansk östkuststil är ju väldigt mycket de här liggande träpanelerna, det är grå cederträhus eller vita hus, men det är väldigt mycket fönster och ljusinsläpp och sådär, och det är oerhört vackert. Och det här blev väldigt starkt för mig, så jag tänkte att den delen finns ju inte någon som har tagit, utan det var ju mycket mer liksom Kennedy look och liksom hela det där, och det finns ju också, de är ju därifrån och så, men det var inte alls det, utan det var själva miljön och området. Sen jag förstod också att det här är någonting som, hela den här stilen är någonting som är lätt att ta till sig inredningsmässigt, för att när det är många stilar kan bli liksom lite krävande, och du måste göra väldigt mycket, eller du måste ha precis allting, men det här går att liksom foga in lite på ett sätt. Det är ju inte liksom så pretentiöst. Det finns ju en enkelhet i det som gör att det är lätt att ta till sig, och det förstod jag att den skulle fungera över hela världen, vilket den gör. Den är inte alls begränsad på något sätt. Jag menar, vi har verksamhet i Kina, där älskar man det lika mycket som någon annanstans, och det finns liksom, jag förstod att det skulle finnas en kund för det här på internationellt, och vår målsättning var att bygga ett internationellt varumärke från början, så det var liksom inte så mycket strategi, utan egentligen var det att de här grejerna bara ramlade på plats. Det, för vi gjorde ingen liksom plan innan, nu ska vi leta efter något där det finns ett hål på marknaden, utan vi älskade det här och insåg att det gick att göra någonting av det. Det var det första. Sen var vi en grupp. Vi var några stycken. Var det fem pers eller? Ja. Så det var jag och så var det Tommy som jag är gift med då, som var med hela tiden från början. Så var det en AD som heter Christer Appelfelt, en fotograf som heter Carl-Johan Rönn och en inredare och detaljist som heter Lars Walles. Och vi hade allihopa varsin del i det här, det var en typ av liksom kompetens. De andra var ju egentligen kanske lite rena kreatörer. Jag är ju någonstans mitt emellan, både kreativ men också strategisk eller business-delen. De är lika starka för mig. Och Tommy hade ju väldigt mycket med sig som var liksom rent, jag menar, han räknar ju omsättning på hyllcentimeter. Så att vi fick in ett väldigt professionell del i hela paketet från början. Sen så splittrades den här gruppen. En hoppade av ganska snabbt och några har varit med ganska länge men är inte med längre. Men bolaget har ju liksom växt och ändrats och så under resans gång. Nu har ni funnits i 20 år. Tänkte ni i början att det här var tidslöst? För ja, det är ju bevisligen. Ja, absolut. Mm. Och ni hade sett också att det fanns klädesplagg som var i den här stilen, men det fanns ingen inredningsdel. Nej. Och det var det som jag menade med då, att du såg ett hål i någon form av marknad. Liksom. Vad är då första steget? Alltså, ni ser att den här inredningsstilen vore snygg. Vart börjar vi? Mm,
Nej, men vi började med att göra en sortimentsplan, kan man säga. Vad ska det här vara för något? Och då var första delen att vi skulle börja med bäddlinne. Och då kom det in en annan sak också. Det var det att vi ville jobba med kvalitet. Jag är oerhört tacksam att jag har fått jobba med kvalitet i alla år. Och tanken var då att göra bäddlinne och skjorttyger. Och då kan man fråga sig varför. Men om man har en skjorta på sig som är av bra kvalitet, bra tyg och sytt på ett bra sätt, så är det en fysisk välbefinnande känsla som är väldigt påtaglig och som alla kan relatera till. Och egentligen är det ju samma sak när det gäller bäddlinne, för att du tillbringar en tredjedel av ditt liv i sängen faktiskt. Så varför ska du göra det på ett sätt? Varför ska du inte liksom prioritera det så att det blir en bra upplevelse? Och den här skjortrelationen, så att säga, den är ganska lätt att förstå. Och då är det faktiskt också så att det är en skillnad på tygerna i skjortor som var i traditionellt bäddlinne. Så första saken var då att hitta leverantörer som då kunde göra skjorttyger eller tygerna på skjorttygssätt fast för hemtextil, för bäddlinne, för att klara då den här internationella expansionen som vi tänkte att vi skulle göra, så är det en väldigt massa olika storlekar. Det finns 38 storlekar på bara påslakan i Europa. Och alla länder har olika. Så den där logistiska utmaningen visste vi att vi var tvungna att göra. För man vill inte gärna ha en annan storlek än den man är van vid. Speciellt inte på kudde. Så tanken var då att försöka få de här hemtextilväverierna som då har vävstolar som är mycket bredare än vad skjorttillverkarna har, att göra skjorttyger på sina breda vävstolar så att vi skulle kunna klara alla de här storlekarna. Skapa en standard egentligen. Ja, så att jag åkte ner till Portugal då och åkte runt. Och det var jag och Lasse som var med då som gjorde det. Så vi åkte runt till fabriker och försökte liksom få dem att tro på den här idén och göra de här sakerna. Och några nappade ändå på den här konstiga grejen. Tyckte att det fanns något i det och tyckte väl det var värt att försöka. Men det här tyget fanns inte på marknaden? De fanns inte dem, nej. Utan då gjorde vi ju det här unikt från början. Och sen kunde vi göra det då så vi kunde klara att bygga det här internationella märket. Då, för vi visste att vi hade möjligheten att göra alla de här storlekarna. Då. Ja. Var fick ni pengar ifrån då? Var det från förra väldigt bolaget? Väldigt lite pengar. Så vi satsade lite pengar själva. Men det var ju inte mycket. Så det var verkligen ur hand i mun hela tiden. Och då lyckades, men jag lyckades ändå få de här leverantörerna att ställa upp lite på det i början. Ja, så det var ju typ liksom som att vi sålde. Och sen så fick vi in pengarna och så kunde vi köpa mer. Alltså så var det i början. Okej. Men hur mycket ungefär investerade ni i det första ni gjorde? Och jag kommer faktiskt inte ihåg hur mycket det var, men det var inte mycket pengar. Så totalt sett så var det väl, blev det väl kanske ett par hundratusen från oss alla tillsammans. Men alltså det var i den nivån, det var jättelite. Men då började ni med de här sängkläderna, ja, egentligen. Ja. Och vad gick du och sålde dem då? Ja, men då hade ju jag ett återförsäljarnät efter filtarna. Det här var innan internettiden för er som, ja, tänker, precis. Klart de hade en webbshop. Nej. Det var vi faktiskt ganska tidiga med ändå, men det var 10 år senare. Mm. Nej, jag hade ju ett antal återförsäljare som visste vem jag var och sådär. Och sen så Lasse som var med då, han hade textilavdelningen på Room. Många kände till Room som butik då, inte där ännu utan det låg på Alströmergatan på Kungsholmen. Så att vi hade väl ett ganska bra renommé i Sverige. Och jag hade då dessutom då de här internationella kunderna som var genom filterna som också kände till då oss eller mig på olika sätt och vis. Så att själva distributionen och bygget gick jättesnabbt. Och sen så byggde ni på produkter efter produkter. Så byggde vi på produkt efter produkt, men framförallt också marknad. Så Norge var den första exportmarknaden. Och det var redan efter ett år, det gick också väldigt snabbt. Wow, coolt. Som vi gjorde det. Och sen fortsatte vi ju då. Trodde folk att det var ett amerikanskt företag redan i början? Många trodde fortfarande. Alltså vi har aldrig liksom sagt att vi är det. Och vi har inte sagt att vi inte är det heller i och för sig. Men
första nästan tio år så gjorde jag, tackade nej till alla intervjuer och allting. Det dröjde länge. Och faktum var att jag tror att första faktiskt kom för att det var någon av de stora affärstidningarna eller dagstidningen som faktiskt till och med knackade på dörren, kommer jag ihåg, och klev in. Vilka var det? Då, det är jag. Ja. Jag tror det. Jag är inte hundra säker på om då det var dem, eller var det är en sån här ekonomisida, men jag tror det. Men i alla fall så insåg jag att nu är det liksom, nu behöver jag göra de här sakerna. Varför höll du dig ifrån det? Men jag förstod inte heller samtidigt. Vi hade ju såklart jobbat med liksom magasin och sådär. Jag hamnade på omslaget på Veckans Affärer. Jag fattade inte att det var en prestigegrej. Jag hade mycket hellre varit på omslaget på Damernas Värld. Jag förstod inte alls att det här var en stor grej innan någon sa till mig, åh, liksom. Mm. Och då fattade jag. Då började jag förstå att okej, det här är saker som man också måste förhålla sig till och också jobba med. Vikten av PR. Professionellt, ja. Vi hade ju bara gjort våra saker som vi tyckte var bra och jobbat på. Mm. De här år. Det där är en ganska bra insikt för de som jobbar just nu. Man är ganska duktig på kanske det man gör, men tänk inte på PR-värdet som Nej, kan finnas. Eller så använder du det direkt då som ett redskap. Det finns ju de som gör det också. Men det, jag var lite ovetande, tror jag, innan jag fick att det här måste jag göra. Då byggde du indirekt upp en hype kring vem du var och vilka ni var. Det var lite grann blev det väl så. Fast det var aldrig någon strategi i det egentligen, utan det var mer så. Det råkade bli så. Ja. Har det varit en fördel eller en nackdel att folk tror att det är amerikanskt? Eller spelar det ingen roll? Eller har du inte ens brytt dig? Jag har inte brytt mig om det överhuvudtaget. Och de enda ställena som jag tror att man bryr sig om är faktiskt i Sverige och USA. Alla andra skiter i det. Alla andra, men tittar på varumärken i världen idag, det är väl ingen som vet var någonting kommer ifrån, eller man tror att det kommer från något ställe där det inte alls kommer ifrån. Alltså att bara titta på bilar är ett bra exempel. Så att i Helt Sverige sant. Så tycker man att det är intressant för att vi är svenskar, så då frågar man om det. I USA tycker man att det är intressant för att alla är någonstans ifrån, och någonstans vill man veta vad alla liksom, är du från Polen från början, eller är du från liksom, är du italienare eller är du mexikan eller vad är det, fattar om du ser dem ju att jag inte är, men alltså någonstans har ju alla ingen är bara amerikan, alla är någonting annat också, så där blir det en naturlig följdfråga, men den har liksom inget värde. Den är mer ett konstaterande. Ja, okej. Okay. I Sverige är det mer lite spännande på ett annat sätt. Men kommer du till någon liksom i Frankrike eller i Tyskland eller i Kina eller vad som, det är totalt ointressant vad du, om du är svensk eller ej. Möjligen då att vi är ganska som nation liksom lite har bra rykten, när vi är ganska duktiga på att betala våra fakturer och vi har rätt så hyfsat ordning och reda och sådana grejer. Och en kvalitativ stämpel också, va? Lite grann så skulle jag säga, men annars är det totalt ointressant. Det är väldigt överreklamerat i Sverige att vi är svenska. Men det gör alla nationer. Fransmän tycker att fransmän är bäst. Tyskar tycker att tyskar är bäst. Engelsmän, ja, det har vi ju bra exempel på. Ja, de har det tufft just nu. Vi låter de har dem det tufft. Men de håller ju fortfarande att det är liksom rätt. Så, ja, det är. Så jag menar, ja, det är så det är i Europa. Mm. Nu är det 22 år senare, va? Ja. Det har gått hur bra som helst, får man säga. Ni ökade i omsättning varje år fram till förra året. Ja, det är tråkigt att vi inte har gjort det nu. Det är väldigt irriterande, för vi hade liksom en väldigt spikrak kurva som man vill ha. Titta lite bittert på mig som att det är mitt fel. Nej. Nej, men jag skulle nog säga att det är ju det handlar om. Men alltså varje år var det tillväxt? Ja. Vi måste bara poängtera det så att vi inte koncentrerar oss på det negativa. Nej, men det är väldigt många år som jag har haft tillväxt liksom, utom de här sista. Och det är ju väldigt frustrerande, måste jag säga. Särskilt för den här 95% Kristina. Men det handlar väldigt mycket om den här strukturförändringen som är. Jag hade tyckt att det varit
ännu jobbigt. Jag tycker det är jobbigt. Det är såklart inte tillfredsställande. Det är någonting vi jobbar med hela tiden. Men jag hade tyckt att det varit jobbigare om jag hade sett att det hade varit vårt varumärke, våra produkter. Nu har vi en bra tillväxt online. Riktigt bra tillväxt online i vår egen och med e-tailers och sådär. Men den går inte tillräckligt snabbt, eller? Det går inte att göra det i samma hastighet som problemen ökar i traditionell wholesale och i fysisk handel. Liksom. Den hastigheten som det liksom tappar är svårt att öka i samma hastighet. Men det handlar om att förflytta över det här på en massa olika sätt och vis. Får jag översätta det bara? Alltså i detaljhandeln i vanliga butiker så går det ner och ja. E-handel går allmänt upp. Allmänhet, och ni har inte hunnit med att öka på internet lika mycket som det allmänt går ner. Nej, i butiker. Och det här är ingenting som är ett Lexington-problem. Nej. Det blir ju ett Lexington-problem såklart. Men det är ett generellt problem. Så skulle du fråga alla varumärken som har startat i den miljön innan det här hände, så sitter vi i samma båt allihopa. Och det, jag tror faktiskt till och med att vi har kommit ganska långt i den här delen, i det vi gör, att flytta över saker. Men det tar tid och det kostar pengar och det kräver annan kompetens. Och mod också, eller? Nej, det tror jag nog vi vet. Nej, men jag har aldrig varit liksom... Jag menar inte att ni inte har det, men allmänt. Nej, allmänt, inte H&M har väl haft monsterproblem med det här. Och det är liksom en av de största koncernerna. Ja, och det är massa saker som är liksom, tar tid. Det är ju oerhört mycket tekniska lösningar vi pratar om. Så från att ha varit ett rent textilföretag så är man plötsligt ett textil- och techföretag och måste hitta liksom vägar i det här, hur man ska göra de här olika sakerna då. Det är ju ett arbete som måste göras och du måste ha in rätt kompetens och hela det. Det är ju massa förflyttningar som ska göras, så att det handlar väldigt mycket om att jobba på, skulle jag vilja säga. Jag förstår. Just nu. Men det är klart att det är irriterande att det inte går att göra det tillräckligt snabbt. Men de bolagen som har startat i den här miljön, de har ju väldigt mycket, och i den typen av verksamhet har ju alla de här sakerna liksom från början. Vi har ju ändå ganska mycket volym som ligger kvar i fysisk handel, kanske varuhus där besökstrafiken bara går ner ut i Europa och sådär. Mm. Och den delen, det är ju en omvärldssak som blir svårt för oss att påverka. Vi kan bara anpassa oss och försöka göra det så fort vi bara kan. Mm, superintressant. Det är nästan en hel podd i sig att prata om e-handels roll och butiker och sådär. Och så. Ja, det är superspännande. Och det är det som jag också sa när vi pratade om mina 20 år. Nu är vi liksom nästa. För det är ju verkligen, sammanföljer verkligen med en jättestort skifte. Och det är liksom oerhört utmanande och spännande och exciting, ja. Allt det här. För jag blev så nyfiken, för du har ju liksom, när man tittar på din entreprenörsdel av storyn i alla fall, liksom bara framgångar egentligen hela tiden. Och det här är första liksom litet bryt, och jag kallar det absolut inte för motgång, men jag tänker att det är en intresseväckare, tror jag du skulle kalla det för nu. Spännande, vad händer nu? Liksom? Nej, men det är klart att det är en motgång också. Det är ju inte tillfredsställande. Men samtidigt, nej, då, så skulle jag säga det liksom, efter så lång tid, bara framgångar. Nej, men det är frustrerande. Men samtidigt så ser jag också oerhört många möjligheter. Så vi måste göra rätt saker och ha jättestort fokus på det. Och jag kan ju inte alla saker själv. Det är liksom, jag är verkligen inte specialist på en massa olika saker i det här. Men jag ser ändå vad som kommer och vad som behövs och vad vi behöver göra och hur vi liksom ska fokusera och sådär. Och när vi ändå är inne på det här, liksom under den här tiden då det ändå har gått framåt hela tiden, vad har gått åt helvete? Liksom? Finns det några gånger då du bara, det här funkade inte, vad var det som vi gjorde det här fel? De är intressanta att höra. Ja, är de det? Du kan berätta inte. Innan börsnoteringen, så behöver det inte påverka börsen. Nej, men lite grann så kan väl jag känna, visst, vi har väl sådana. Jag tycker inte att vi har gjort några riktigt stora, men visst har vi det.
jag har själv aldrig liksom valt att fokusera på. Jag köper liksom inte det här att man ska lära sig av sina misstag. Det tycker jag är en ovanligt dåligt råd. Man ska inte vara dum såklart. Och det är inte det jag menar. Men det är mycket bättre att lära dig av det du har, som du har gjort bra, och försöka skala upp det och göra det fler gånger. Och för varje gång du gör om någonting som du har gjort bra, så gör du det lite bättre. Så jag tycker det är så dåligt fokus här, fokus på det som man inte har gjort bra. Så såklart att vi har gjort saker som inte har varit bra, i fel timing och sådär kan det ha varit med några grejer. Fel rekryteringar eller vad det nu kan vara. Liksom. Vill du nämna några namn? Nej. Nej, men det är klart att det har varit sådana saker. Liksom. Men det som vi har gjort bra, det är att vi har varit väldigt... Vi har hållit i vårt koncept väldigt hårt, och att det har varit väldigt tydligt hela tiden. Vi utvecklar det väldigt mycket, tror jag, mer än vad många människor tror. Vi har alltid tittat väldigt mycket på det som ligger i tiden och så, fogat in i det här klassiska konceptet. Men för vår del så är det nog att varumärkestydligheten är en framgångsfaktor under de här åren och kommer att vara. För att i det bruset som blir i e-handel och i den digitala världen, så måste du vara väldigt liksom tydlig och stringent i det du gör. För hur ska kunderna annars kunna hitta dig? Då kommer det bara bli en fråga om rabatter och erbjudanden. Och det kommer bli svårt att överleva i. Ni har ju verkligen lyckats i det, i att Lexington, alltså när man hör det och man inte läser på eller kanske har läst om dig och sådär, då känns det som ett företag som har funnits i 100 år. Ja, och det är ju det jag blir mest glad över av allt, och jag vill att det ska finnas i 100 år till. Det är liksom det som är. Ja. Finns det någon gång du tvekade på allting? Nej, jag har nog aldrig tvekat. Liksom. Nej, det kan jag inte säga. Jag har varit helt övertygad om att det ska gå och att man ska kunna göra de här sakerna och sådär. Sen har jag väl kanske varit lite naiv emellanåt då, och tänkt att ja, men det där är liksom inget problem, det löser sig. Eller jag har inte ens sett att det skulle ha varit något problem med saker som har varit, eller risk. Jag har aldrig tänkt på risk. Rädd har jag inte varit. Sen kan jag ju liksom också se och analysera vissa utmaningar eller problem som måste lösas då. Men jag har väl aldrig riktigt känt att det inte kommer att gå, eller att man inte skulle räcka till eller så. Ja, att du har varit naiv då? Alltså att du inte har tänkt så mycket på risk. Har det förändrats på något sätt nu? Eller är du likadan? Det förändras ju lite grann med ansvaret och med hur stort bolaget blir och hur många man har anställda. Och dessutom då som noterat bolag har ju aktieägare, så det är klart att det förändras. För att jag har ju ändå ett ansvar att ta på olika sätt och vis. Och det har förändrats, det måste jag säga. När man blir lite mer liksom uppmärksam eller tänker på det. Absolut. Finns det för- och nackdelar? Men var saker sin tid på något sätt. Naiviteten, den där som var från början, det tror jag väl, det var ju en väldigt stark, det gav ju ett starkt driv. Jag tror att vissa saker med den andra kanske bromsar upp lite grann, så att man kan tappa lite fart, för att du måste tänka på andra saker också. Så det är väl nackdelen i det. Sen är det ju klart, det vore ju hemskt om man inte tog ansvar för dem som man har ansvar för. Jag håller med. Du sa också någonstans att du själv tycker att du är dålig på försäljning. Ja. Varför och vad definierar du som försäljning? Bevisligen är du ju inte det när du övertygar dem i Portugal att göra helt nya standarder för era tyg. Nej, men jag tror att jag ser mig ju inte som en säljare. Jag drivs inte av att göra de här avsluten och det där. Jag är mycket duktigare inköpare. Jag tror att de tycker att jag är jättejobbig som inköpare också, för jag ger mig aldrig när det gäller. Du vill spendera mer. Nej, men alltså jag är väldigt bra på att förhandla priser och sådär, och villkor och sådana saker.
Men du verkar ju vara väldigt duktig på att sälja in vision. Liksom. Nej, men jag tror kanske att jag säljer in, ja precis, att jag någonstans ändå är bra på att sälja in liksom ett koncept eller en vision eller liksom idé och sådär. Fast jag tänker inte på mig själv som det. Men det är ju för att jag är så engagerad och brinner i och tycker om det vi gör. Så att jag tycker ju att andra vill ju att andra människor ska liksom förstå det också. Så det är nog mer där. Men att just det här och ett rent säljsamtal, det har jag alltid haft lite svårt för. Men då tror jag att jag kanske har lyckats genom på ett annat sätt då. Men jag ser mig själv inte som duktig på det. Nej. Du menar, jag tolkar det som, du får rätta mig om jag fel, jag tolkar det som att du pratar om försäljning som i transaktionen, liksom, i ett så här säljsamtal på ett affärsmöte specifikt. Ja. Sen har jag hört det i ett annat sammanhang där du säger att du ser en styrka i dig själv och du, det har vi konstaterat att du är ganska dålig på att lyfta dig själv, så jag lyfter dig här istället. Men det du sa då var att du är ganska duktig på att paketera och presentera saker och ting. Ja, men det tror jag. Men du har också någonstans här identifierat och reflekterat över vad du brinner för. När du åkte till Stockholm så det här är, kan man jobba med det som man tycker är roligast av allt. Ja. Och då känner inte du att du säljer in någonting. För, att, för dig kanske försäljning är någonting som du inte riktigt tror på. Medan det du ändå tror på så. Ja, alltså du fattar ju att vi måste sälja produkterna. Det vore ju hemskt om ingen. Det går ju inte. Men för mig är det nog, det har alltid varit de här stora penseldragen, där är det fortfarande liksom visionerna, helheten, konceptet och allt det där, det är det som driver mig i allt vi gör hela tiden, om det gäller liksom produktsortiment eller marknadsföring eller strategi för bolaget liksom, med alla, i alla delar, så det är ju bra att det finns då de som är lite duktiga på ta hand om liksom delarna eller detaljerna i det. För det är jag inte så bra på. Och det är därför jag är jätteglad att du är här och varför, en del av varför jag ville bjuda in dig också var att du har ju sålt in någonting från ditt huvud som inte fanns. Alltså ja. Varför skulle man köpa in ett till bäddlakan till NK eller Åhléns? Det finns så här många. Varför skulle man köpa in just ditt? Och du har sålt in en vision som bara fanns i ditt huvud och era kollegor och sådär. Det har du sålt in på något sätt. Du har sålt in det med antingen känslor eller logik på något sätt. Och det i liksom ren försäljning i det som vi kallar så här transaktion. Alltså när vi sitter på säljmöte så är det väldigt många som säljer allt ifrån sådana här typer av produkter, tjänster och sådär, som pratar väldigt mycket om detaljer hela tiden och glömmer den här visionen. Men det är där du börjar och det är nog för att du brinner för det så mycket och du tror på det så mycket. Men hur paketerar du? Vad är det du gör när du paketerar och presenterar det så bra? Om du tycker att du är duktig på det, vad är det som får andra att tro på det du tror på? Ja, men dels så tror jag att du är väldigt tydlig. Och det har då varit också att man tänker att det kan jag fortfarande med våra medarbetare och när de ska ha liksom presentationer och sådär, som jag också försöker alltid få fram, att det är väldigt viktigt att vara väldigt tydlig. Man vill förmedla bilden av någonting, för bilden går alltid in hos människor. Vi jobbar ju väldigt mycket med bilder. Jag lägger ju fortfarande väldigt stor vikt och tid på att jag är alltid med när vi gör alla våra liksom kampanjplåtningar och sånt. För att den här bilden av det vi gör, det är ju att det blir väldigt tydligt. Du kan prata om saker, men om du inte har en gemensam referensram så kan du faktiskt mena helt olika saker fast du tror att du menar samma sak. Så där blir det första delen, att du liksom paketerar det bildmässigt så att alla vet vad vi pratar om. Det visuella. Men sen har vi också liksom tydliga sammanställningar för saker så att folk vet vad som gäller och det är det här och det här. Det kan vara alla möjliga olika saker, från att vi gjorde butikslösning för produkterna, så inte bara själva produkten och liksom visionen, utan också så här kan man jobba med det, så här ska det se ut liksom. Och sen också bakom då vad som gäller sen med olika saker, med avtal och sådana där grejer, där det alltid har funnits, så där kommer ju väl
Och också hur man presenterar det. Det tror jag att jag lärde mig faktiskt väldigt mycket på min korta lärartid. Att du måste paketera saker för att folk ska få ett intresse. Och får de intresset, ja då går de in i detaljerna. Men börjar du med detaljerna, det är ju ingen som orkar se någonting. Och jag är allergisk mot såna här, jag kallar det för såna här McKinsey-presentationer. Du vet, de här när det är liksom, någon kommer med 13 PowerPoint-sidor där det är såna här pilar rakt över i hela. Ja, man klarar, alltså jag klarar 2 sidor eller 3. Sen känner jag, nej men det här liksom, det är ju ingen som förstår vad den här personen egentligen vill säga. Utom de som är väldigt initierade i det här själva. Du måste ju liksom få med dig folk i när du pratar om saker. Och då är det visuella väldigt viktigt. Så det finns ju tricks för det som man kan använda sig av. Det där var riktigt bra. Att inte missa att få intresset, väcka intresset. Hur vem, det nu är liksom. Nej, vem pratar du med? Vem är liksom mottagaren? Och vad har de för syfte med att de är där? Vad är det de är intresserade av då? Och i det här, för vårt fall så blir det då såklart slutkunden och också återförsäljaren då, vem det nu är. Men vad har de, vad är det de liksom, vad attraherar dem och vad är det de ser och vad blir viktigt då? Inte vad jag tycker är viktigt att säga. Det kan, alltså den där delen, den har vi alltid haft med oss. Utgå från andra hållet. Ja. Helt rätt. Och det här är försäljning för mig. Ja, det kanske är det, men jag tänker inte. Du är månaden säljer här nu så. Men nej, det där var riktigt riktigt bra. Det var intressant också att du kopplade till läraryrket, för jag tänkte fråga vad har du fått tag i mer i där? Och det var några sådana typer som jag kunde tänka mig. Ja, men du vet, jag hade, om man hade 14-åringar, 30-14-åringar på ett ganska så utsatt område där jag jobbade då. Det var, vart var det? Grimsta i Vällingby. Det var ju mycket liksom sån här Kente och Stoffe värld. Inte så mycket segregation, men utan på ett annat sätt. Och få med sig dem, vilket jag tyckte att jag gjorde. Det var inte det som var min grej. Jag tyckte det var väldigt roligt. Men att liksom lyckas ändå få uppmärksamheten och engagemanget, så klart inte hos alla, för det var, men om du får med dig den, jag lärde mig väldigt mycket av det, hur liksom det tilltalet, det är faktiskt inte så annorlunda när du pratar med vem som helst. Men det handlar väl om att man ska få dem att tänka det som man vill att de ska tänka lite grann. Eller reflektera eller liksom fundera och komma med någonting, om det är någon frågeställning mer. Så är det inte säkert att du har lösningar till allting, det menar jag inte. Men att liksom väcka folks tankebanor då åt rätt håll. Mm. Ja, det är bra. Du, jag vill dra tillbaka tiden lite grann. Jag blev tagen av en grej som jag hörde i en annan intervju som du hade gjort. Alltså du fick växa upp ganska snabbt där. Runt 17 års ålder så gick din pappa bort. Mm. Det var cancer. Mm. En grej som slog mig, du var borta från skolan då ganska länge. Varför var du borta då? Nej, men det var ingen chock där, för det var ändå, hade pågått under ganska många år. Och jag visste inte det då, men min alltså nästan 10 år tidigare hade min pappa fått reda på att han hade 6 månader kvar att leva. Sen blev det 10 år. Men det påverkade ju såklart mina föräldrar och mitt liksom hela uppväxt. 10 år innan? Ja. Men det blev 10 år istället för 6 månader. Men i alla fall så kom det ju på ett sätt inte som en chock, men det var ändå en chock. För någonstans tar du inte in där som barn liksom. Och det var jag ju, även om jag var tonåring. Och min mamma, det var ju ingen chock för henne egentligen då heller, eftersom hon hade vetat om det hela tiden. Men hon rasade ner i ett totalt mörker faktiskt. Så att hon, jag vet inte, det tog flera månader innan hon liksom egentligen kom upp igen, och liksom hon blev otroligt deprimerad väldigt snabbt. Och för mig var det också dels den chocken, dels var jag tvungen att ta hand om henne. Dels så kände jag att det var som att jag var väldigt liksom
utsatt i det här som i skolan och sådär. Jag kände hela tiden att alla tittade så här, där går hon vars pappa dog. Liksom. Jag vet inte om de tänkte det, men jag tänkte att de tänkte det. Mm. Alltså, de kanske inte var så fixerade vid mig som jag var med mig själv. Om du ofta förstår är det inte så. Nej. Men jag upplevde det så då och jag tyckte det var otroligt svårt och ville liksom inte vara där bara först. Så först tänkte jag hoppa av allt, eller de erbjöd mig faktiskt i skolan, du kan kliva av allting om du vill så kan du börja igen sen. Men sen kände jag nej, jag försöker ändå, så att jag kom ju tillbaka sen då, men det var ingen rolig tid. Men kände du att du blev bemött på ett annorlunda sätt? Absolut. Eller? Och jag avskydde alla människor som inte ställde frågan rätt ut. Så det är något som jag har lärt mig. Jag försöker alltid göra det när det är någon som har varit med om någonting. Att inte vara så himla rädd utan fråga. Det värsta som kan hända är att den här personen säger att de inte vill prata om det. Men i 9 fall av 10 vill de prata om det. Eller uppskattar att man faktiskt har frågat. Men människor som inte har varit med om det förstår inte det. Men Man att bli liksom nonchalerad eller att liksom gå runt det där som verkligen är det största som händer för den här människan då. Man befinner sig i en situation där man inte fattar att livet pågår runt omkring en. Och man kan liksom inte förstå hur det kan finnas en vardag då om någon bara liksom vill du låtsas beskriva som den ingenting. Lite mer? Jag tror jag förstår det. Men är ju inne i någon situation där allt det här som har hänt blir så väldigt, väldigt stort och starkt för en att man inte kan begripa hur liksom kan skolan fortgå, hur kan jobbet fortgå, hur kan det där hända i världen, hur kan de spela den där fotbollsmatchen liksom, eller vad det nu är för något då. Allt känns jättekonstigt liksom. Ja, och utanför en på något sätt. Och då att när folk som rör sig liksom inte ens frågar om hur man har det i det här för att de inte vågar eller de är så rädda eller de tycker inte de ska störa eller vad det nu är för något då. Det blir nästan som en provokation istället för att de gör det av omsorg, men det blir helt felriktat. Det där upplevde jag väldigt, väldigt starkt och det har jag nog tagit med mig sen när folk är med om saker, för det värsta som kan hända det är egentligen att de säger att de inte vill prata om, och då får man respektera det. Men annars så tror jag att alla uppskattar den här liksom, det blir en rätt omtanke på något sätt. För det är väl få som tar illa upp för att du är concerned liksom, nej, och vill veta någonting. Nej. En grej som jag tänkte på, fick inte du reda på det då? Alltså att han hade cancer utan... Jo, det visste jag. Det visste jag i alla år, men jag visste inte om det här beskedet som han hade fått. Okay. Okay. Nej, det levde vi ju med i många år det där. Och det påverkade också mycket av min uppväxt, för att min pappa var 20 år eller 18 år äldre än min mamma, och hennes största dröm hade varit att utbilda sig, men hon fick inte det då liksom, när hon var med sina föräldrar och sådär. För de hade väl inte resurser eller de tyckte inte det var så prioriterat. Men min pappa stöttade henne jättemycket det då, för han såg ju också att han behövde väl antagligen gissa att han tänkte att vi skulle ha en säker och trygg framtid. Vilket gjorde att hon började studera, så hon i 6 år så veckopendlade hon typ, så hon bodde ju inte hemma under väldigt många år. Okay. Jag kom hem på helgerna bara. Och så då bodde jag ju med min pappa själv. Hon fanns ju där, hon kom på helgen och så. Men det påverkade också väldigt mycket alla våra relationer. Jag var väldigt arg på henne på ett sätt liksom. På ett sätt så tyckte jag ju att det var bra också, men det är svårt som barn när man förstår inte det. Förälder plötsligt bara inte bor hemma utan kommer hem bara på helgen under ganska många år. Det är en konstig situation då, och jag visste inte om de ville inte berätta för mig att när det bara fått den här tiden, då hade jag vet inte om jag hade förstått det bättre då. Så det fick jag reda på långt senare, men nu är det som det, jag kan inte göra så mycket åt det, och det finns ju där någonstans såklart.
Precis, för det var det jag tänkte. Känner du att du hade velat veta det? Om vi bortser liksom från att din mamma var borta. Nej. Så hade det blivit bättre eller Nej, sämre? Vad skulle du själv gjort? Nu? Nej, jag är inte säker på att jag hade sagt det faktiskt. För att någonstans så hade det varit en jobbig press. Nu var det ju ändå 10 år. Han blev ju sämre och sämre i och för sig då. Så sista åren var han ju väldigt dålig. Men det var ju ändå mycket bonus så att säga i det där. Ja, men det är en absurd grej att få reda på. Ja. Vare sig man själv liksom drar in. Men du förlorade din mamma också för några år sedan. Mm. Och då sa du en grej som fastnade hos mig när jag läste på om det här. Att du sa att det är ungefär lite som att vissa trådar till universum försvinner. Ja. I alla fall åt ena hållet i ledet, ja. För du har ju barn. Ja. Och åt ena hållet så försvinner en del av dig på något sätt. Vad menar du med det? Nej, men det var en helt annan upplevelse när min pappa gick bort. För jag var ju vuxen i det här och en vuxen relation till min mamma, vilket jag inte hade till min pappa. Jag har ju aldrig känt honom som vuxen människa, vilket jag är en sorg, men så är det ju. Men med mamma hade jag ju det och hon fanns ju där och hon var väldigt liksom engagerad. Hon har alltid varit väldigt engagerad i våra barn. Lite grann tror jag att hon, det var kanske lite att hon också lite kompensation för allt det här och så. Men hon fanns ju där och det var ju ändå någon väldigt liksom trygghet i det. Så när hon plötsligt var borta så kändes det som, precis som jag sa, att någon hade klippt av de där trådarna, som att hela ledet hänger ihop med de här trådarna emellan, som är ganska sköra i relationer, även än i en familj. Starka men sega, men ändå lite sköra sådär. Och då var det liksom bara borta. Då kände man, ja, men då fladdrar man fritt med i den kopplingen. Den finns liksom inte längre. Det var en väldigt konstig känsla. Jag tror att jag delar den med rätt många när man mister sina föräldrar i vuxen ålder, vilket de allra flesta gör. Liksom. Så är det någonting som är väldigt konstigt, att en del av ens sammanhang plötsligt inte finns där längre. Det kände jag väldigt starkt. Men det gör ju också att man känner att man har ju ett, det sammanhanget som man har med sina egna barn känns ju också liksom väldigt viktigt. Det har ju såklart varit viktigt hela tiden. Det är ju inte konstigt. Men det blir ändå att, ja, men nu är ju jag den som är ytterst liksom för dem på något sätt. De här trådarna till universum. Så, ja, men man får såna där tankar då. Det har jag förstått på andra som när de förlorar sina föräldrar i vuxen ålder. Det är faktiskt mycket svårare än vad du tror. Det jag blir nyfiken på liksom, vad det är för insikter eller vad som sker i huvudet efter det då? Alltså, tänker du mer eller några grejer du... Vad är det som förändras liksom, när de här trådarna försvinner? Nej, jag tror inte att det förändras så mycket egentligen. Men däremot så börjar du reflektera över lite grann vad det är som har gjort att du är den person du är och vad som har påverkat dig under då. Och jag vet inte, alltså man får ju med sig det på ett annat. Jag hade inte tänkt på de sakerna överhuvudtaget egentligen, att det skulle haft någon betydelse för att jag blev den jag blev, när det gällde både att jobba med liksom färg och form som var mycket påverkad från min uppväxt, eller hur man är liksom i relationer med andra människor eller så. Men det gör att du börjar fundera lite grann på de sakerna och du reflekterar kanske inte så mycket. Det blir en ny situation där du plötsligt reflekterar över andra saker som du sen tar med dig. Sen sitter inte jag och tänker på det varje dag. Men i den där skedet eller där det är, så kommer det väldigt många sådana tankar. Och några är man ju liksom tacksam för att man har ändå kommit på. Alltså mest det skulle jag säga. För man kanske tar med sig det man upplever som positivt och inte det som var så negativt. För det är igen det där, varför ska man ha kupps på dem? De kan ändå inte göra någonting åt de grejerna. Det finns ingen anledning liksom. Nej. Men det som kan vara nyttigt kanske är att förstå varför jag har blivit påverkad på ett sätt som jag har varit. Liksom. Ja. Och så vill man ju inte göra om det som man kanske inte tycker var så bra. Det vill man ju inte göra om
med sina egna. Men egentligen var det också mycket det som jag gjorde, för att jag startade ju då bolag och började jobba jättemycket och fara ut i världen och sådär. Och det liksom var inget jag tänkte på, men du formas ju mer av de där sakerna än vad du kanske tror. Mm, verkligen. Men alla gör sitt bästa, så är det. För att liksom runda av den här delen, det som jag tyckte var riktigt intressant i det, och en del som jag inte visste heller, var ju att när din mamma var borta då de här åren, så gjorde hon det hon verkligen ville och inte hade möjlighet till tidigare också. Nej, och det du gör nu är det du hittade på att du älskade mest. Och det tror jag också faktiskt har stärkt mina barn, att de ser det, att man kan göra det. Och det är jag ju också liksom glad för faktiskt. Så att där har ju nog inte vad man har sagt utan vad man har gjort påverkat mer än vad man tror. Det tänker man inte heller på först man hamnar i de där situationerna och börjar liksom tänka, oj. Precis. För det var det jag tänkte, alltså den här absurda liksom att få, att någon säger så här, men du har några månader kvar. Jag kan inte ens tänka mig vilka tankar, men jag försökte ställa mig in i det så här, vad skulle jag göra? Och då tänkte jag så här, då vill man ju koncentrera sig på det man vill göra mest i världen. Ja. Liksom. Är det det du gör nu? Ja, men jag tror det. Liksom. Jag tycker att det är väldigt kul. Alltså, jag drivs av glädje också att göra saker. Och jag kan inte se mig själv inte... Jag kan liksom inte se mig själv och inte göra någonting eller göra något som jag tycker är tråkigt. Sen tycker jag inte alla saker i det. Jag gör ju inte bara roliga grejer. Det finns ju ingen som gör i sitt liksom yrkesliv. Så är det ju. Inte på dagsbasis, men liksom på makrobasis. Ja, precis. Mm. Och det tycker jag det är fantastiskt. Det vill jag göra hela livet. Liksom. Mm. För det är ju det jag vill avrunda allting med och avsluta med, att liksom vikten av att göra det man vill göra mest av allt utifrån sina egna förmågor. Så kan vi, om vi kan avsluta med att prata om det, och det är det du gör. Och det känns som att du har det DNA också. Men jag vet väldigt många som liksom fortfarande vänner och sådär också som funderar på hur fasen ska jag veta vad jag vill göra. Har du några bra tips där? Jättebred fråga. Nej, men där är ju någonting som vi har pratat ganska mycket om i familjen också, eftersom jag har barn som är i den åldern när de liksom, det är det skedet i livet och sådär. Och någonstans så, då är det är ganska intressant hur man svarar på den frågan. Om man svarar på den frågan lite mer så här, då är det ju lite tydligare, eller vad ska jag säga, lite mer så här visionär. Så när det kommer till real life så är det inte riktigt att de två grejerna stämmer, om jag säger så. Alltså det är klart att jag tycker att man ska försöka utgå från sina intressen, och man ska, det kommer göra saker så mycket lättare. Det kommer liksom, ditt arbetsliv blir ju mycket mer fantastiskt om du jobbar med saker som du tycker om. Det är ju ganska privilegierat, får jag nog ändå lov att säga, att göra det. Men det känns, och då tänker jag att då kommer saker och ting lösa sig av sig själv. Jag har ju aldrig gjort en karriärplanering i hela mitt liv, för det har ju liksom inte, jag har inte varit i den situationen. Jag kom på häromdagen att jag har aldrig sagt upp mig. Alltså typ en gång när jag slutade min lärare, men det var ju mer att jag avslutade det för att jag hade varit tjänstledig när jag fasade in det här andra. Och inget CV misstänker jag, eller? Nej, det har jag faktiskt inte. Nej. Så liksom, det är klart att det är liksom lite lätt att säga sådana saker, och det är ju egentligen det jag tycker. Men sen när du pratar med dina nära, när du ska prata om de här sakerna, då kan man höra sig själv att man säger att man också ska tänka på andra saker. Du måste ju tänka på hur har du tänkt att det ska liksom fungera i längden, och hur har du tänkt som man själv hatar att höra. Så jag måste säga att jag är väldigt inkonsekvent i det här, tyvärr. Men någonstans tycker jag ju det jag tycker ändå. Och jag har ju levt så. Och jag tror att i det jag har levt så kanske jag också blir liksom någon modell i det.
mer än när jag säger de här dumma sakerna som jag inte borde säga, men som jag säger ändå då. Så man skulle vara som mentor och rådgöra yngre personer generellt, så hade jag ju sagt det jag tror på, det är att man ska försöka utgå från det man är intresserad av att bygga, för det kommer gå så mycket lättare då. Mm. Mm. Sen är det ett privilegium att kunna göra det, man får inte glömma det, för det är inte alla som kan det eller som har möjlighet till det. Och i arbetslivet liksom, överhuvudtaget, så kanske vi också behöver människor som också gör andra saker. Alla kan inte bli entreprenörer liksom. Nej men att hitta det man älskar kanske inte handlar om entreprenörskap heller. Det kan ju handla om någonting helt annat. Ja. Men jag tror det finns vissa som har svårt att navigera själva. Bara så här, vad är det? Det verkar vara så lätt för alla andra att, så här, att de älskar det de gör. De hittade det de älskade. Jag tycker bara att det är så sorgligt att man nu ska lägga in någonting som har liksom lite mer så här allmän samhällsmässigt eller politiskt och så. Så kan jag tycker att det är väldigt sorgligt att vi i Sverige har för dålig koppling mellan skolan, utbildningsväsendet och arbetslivet eller näringslivet eller arbetslivet överhuvudtaget, för det gäller inte bara det utan det gäller liksom annat också, kommuner och sådär. Om man tittar på USA så är det mycket närmare kopplat, och i Sverige kan du gå igenom en högskoleutbildning utan att någonsin vara i närheten av de ställen du ska jobba på, eller och dina professorer och dina lärare. Du träffar inte dina professorer och dina lärare, och har inte varit ute i de områden de verkar i på många år. Så i USA så har du ofta någonting annat också parallellt, och du har väldigt nära kontakt med dina professorer och sådär. Mm. Och det här är någonting som slår hårt också på i de mer segregerade områdena i Sverige. Jag tycker att det är sorgligt att, jag vet inte om det här är sant eller inte, men jag läste någonstans att just prao-verksamheten är borttagen och liksom är frivillig, för vissa skolor i vissa områden har så himla svårt att hitta i Sverige har hittat prao-plats. Jag vet inte om det här är sant, men är det sant tycker jag att det är hemskt. Den som är i högstadiet menar du? Ja. Ja. För hur ska de någonsin liksom komma i kontakt med någonting annat om man aldrig hjälper till att göra de här kopplingarna? Och det är ju liksom navigerar ju unga människor i att veta vilka lite olika möjligheter vad man kan göra och få liksom chansen. För att det är inte så lätt att ta reda på alla chanser eller möjligheter själv. Jag håller med. Jag har min kusin ringde mig, hon är mycket äldre än mig. Hon ringde mig när hon var klar tandläkare. Ja. Gick du vet naturprogrammet, toppbetyg och allt sånt där, gick universitetet, åkte upp till Umeå och pluggade där, hon är från Stockholm. Var klar efter, vad är det, 5 år tror jag. Började, ringde mig 2-3 dagar efter på jobbet och ringde så här: jag vill inte jobba med det här. Och typ grät i stort sett. Och hon, alltså, nu var det här ett extremt exempel, men det finns så många som utbildar sig till någonting, börjar jobba med någonting och sen har de ingen aning om vad det faktiskt innebär. Nej. De har målat upp någon helt annan bild. Liksom. Det tycker jag är fel, att det är någonting vi måste liksom rätta. Mm. Ja, på något sätt få insikter i hur det är i andras världar. Men jag tror en del av det här är att lyssna på den här podden. Ja. Loungepodden är lösningen. Varför skrattar du? Nej, men jag tror det är faktiskt lite att höra historier och sånt där, men också att höra att så här, men gå och jag vet inte, luncha med någon och fråga hur livet är på det där stället. Mm. Liksom. Mm. Vi får lösa det i avsnitt 2 helt enkelt. Ja. Eller hur? Ja, precis. Mm. Men du var inne lite grann på USA. Vi får avrunda det här. Beckham och Beyoncé har gett dig lite energi förr i tiden, ja, när du behövde det som mest. Ja. Hur då? Nej, men Beckham var, det här är rätt länge sedan, han var i Spanien då. Och då kom han upp tillsammans med någon annan, en av andra i hans lag som jag inte kommer ihåg vad han heter nu. Men de gick upp på El Corte Inglés där vi har avdelningar som säljer, och köpte lakan. Och det här var, jag vet exakt vilken design han köpte dessutom, det heter Seasat Navercheck, okay. Blåruta. Och då, det tog väl ungefär 20 minuter innan vi visste det, för att de hade ringde från avdelningen till vår spanska distributör som skickade ett sms till oss, så hade järnkoll på det var ju såklart jättekul. Ja, fasen var absurt. Ja.
det var lite absurt. Beyoncé och Jay-Z handlade i butiken i East Hampton. De bor ju där ute också på sommaren. Och de handlade till 4th of July. Och då var, jag var inte där i butiken då, men det, det finns ju ganska många liksom människor som är kända där ute. Och alla pratar om att de är så rädda för paparazzi. Jag har faktiskt aldrig sett någon paparazzi där. Jag har gjort det i Los Angeles, men inte där. Men i det här fallet så var det faktiskt någon där som fick dem på bild när de kom ut med Lexington-påsar. Boom! Och det var ju lite roligt. Jag kunde, man kan dock inte använda de där bilderna, så jag har aldrig vågat publicera någonstans, som jag har den själv. För jag tycker det är lite kul när hon går med en kasse över armen. Förstår du? Fasan, vad coolt. Ja. Och sen Zlatan är ju liten i det här sammanhanget. Ja, då. Men Zlatan har också, vet jag att vi har sålt till när jag tror att det är, han har något hus i Stockholms skärgård, tror jag. Det är ju säkert väldigt många som du inte vet om heller. Nej, men vi har ganska många sådana där kunder, men och det är klart att det är kul, för att det är roligt när man hör det så. Men det där var ganska tidigt, just Beckham-grejen, det kan jag Beckham tänka mig, en av de första liksom. Ja. Coolt. Sen känner du Alec Baldwin också? Ja, det gör jag. Hur fasen gör du det? Ja, det är en ganska lång historia, men vi när vi öppnade vår butik i East Hampton så välkomnades vi väldigt mycket faktiskt av communityn där ute. Och han bor ju där också. Han bor i stan, men han bor där också. Och han är väldigt engagerad i väldigt många lokala frågor och mycket. Han har donerat mycket pengar till biblioteket. Han är engagerad i alla möjliga olika saker där ute. Så våra vägar korsades genom det. Han gillar våra produkter jättemycket. Och de har mycket hemma och han handlar. Så jag till och med fått tagit med mig väskan grejer som han ska ha. Så han blev liksom en så här lojal kund. Och sen gjorde vi ett projekt. Så jag gjorde ett designprojekt tillsammans med Hilaria som är Alex fru. Som vi gjorde också för välgörenhet ute i Hamptons då, som var en liten capsule collection som vi gjorde tillsammans, och sen så marknadsförde vi den och så gick en del då till välgörenhet, och sen hade vi ordnat några middagar och sådär, så den där kontakten har liksom fortsatt sen. Han kom och hängde lite när vi gjorde lite fotograferingar och så. Det senaste var faktiskt för några veckor sedan när han plötsligt fick för sig att de skulle göra ett butiksevent när vi skulle vara där då, så de skulle dra ihop folk, så kan det vara liksom. Det, och Alec Baldwin gör inte butiksevent, kan jag säga. Normalt sett. Sen tyvärr så blev det inte av, för att det var någonting som hände, jag vet inte riktigt. Så nu blir det juli istället, men så att jag känner honom och jag han är en väldigt schysst person faktiskt. Han är lite lätt provocerad ibland, tror jag han kan bli, av saker. Folk som snor hans parkeringsplatser och sånt. Så han som driver med andra hela dagarna. Men han är ju väldigt faktiskt jätteduktig talare, väldigt engagerad politiskt och lokalt, och är en väldigt vettig person. Du, grattis till en grym, coolt resa. Och mer ska det bli, det är bara halvtid som sagt. Ja. Och det har varit superspännande att sitta och prata med dig. Jag tänker att vi syr ihop säcken med några avslutande frågor. Ja. Vad blir du imponerad av? Jag blir imponerad av personer som har som kan genomföra sina idéer och göra liksom någonting av dem, så att säga. Jag blir motsatt inte alls imponerad av folk som bara pratar, om du förstår vad jag menar. Men de som verkligen kan verkställa eller göra någonting utav det de tänker eller brinner för. Så det kan vara, behöver inte vara stort, det kan vara smått också. Men alla människor som har kraft att göra någonting av det de vill göra blir jag imponerad av. Det tycker jag är häftigt. När du väl firar framgångar, hur gör du det då? Ja, alltså det kan vara, det är inte så stort. Det kan typ vara att favoriten är nog ett glas bubbel någonstans med de som jag har nära och kära runt omkring mig i så fall. Vad vägrar du att göra? Ja, städa kylskåpet. Hatar det.
Det är intressant för en fråga som kommer sen. Vad röstar du på? Alltså jag är nog inte riktigt partitrogen. Jag röstar borgerligt, absolut. Jag är humanist, det måste jag säga. Jag är grunden liberal, skulle jag absolut säga. Tyvärr så tycker jag inte att jag hittar riktigt rätt bland någon av de borgerliga partierna just nu. Så det är väl mer en fråga om man ska vara taktisk eller om du ska följa ditt hjärta eller om du ska liksom resonera fram. Så jag, just de senaste valen och EU-valet också för den delen, så har jag nog svängt lite mellan olika partier. Men jag är humanist och liberal och borgerlig i absolut. Årsinkomst? Den har jag knappt ens koll på om jag ska vara ärlig. Men... Så mycket? Nej. Nej, men alltså tillräckligt, absolut. Pengar har inte varit någon drivkraft för mig. Men samtidigt så skulle jag kanske också säga att om jag skulle jämföra med många, hade det inte varit mitt eget bolag i grunden, hade jag säkert tjänat mycket mer än vad jag gör idag. Hade du varit jobbig i löneförhandling då med ordförande? Det vet jag inte. Jag har ju liksom aldrig riktigt varit i den situationen, så det vet jag inte. Förmodligen. Bra sätt att undgå frågan. Ja. Nej, jag undgick inte frågan. Det är mer liksom, det var faktiskt ett ärligt svar på. Okay. Är det miljontalet i alla fall? Nej, men det får du väl kolla upp om du vill då. Men... Nu undgick du frågan. Nu går vi vidare. Vad ångrar du? Nej, men jag ångrar väl ibland när jag har varit för rak, när jag inte lyckats paketera in det som jag vill. Samtidigt är det svårt, för att när du ser någonting som inte är bra, om det gäller företaget, om det är någonting som inte är bra, så är det väldigt svårt att inte ta i de sakerna direkt, därför att då kommer det här med ansvaret in, och vad händer sen när man låter det löpa på liksom. Då kan konsekvenserna av vad det nu är för något som håller på att gå fel bli alldeles för stora om du inte tar det från början. Så då kommer det där igen då, att lära sig av sina misstag och låta folk lära sina misstag. Det kan liksom bli dyrt för bolaget, och det har vi inte råd med. Då måste man ta de sakerna innan, och då får man ju tänka på hur man säger det, vad det nu är för något. Och ibland så blir jag nog för tydlig där, och det kan jag ju ångra ibland. För det är jobbigt för folk. En del människor tar det hårdare, och det måste man försöka tänka på. Så det finns absolut sådana stunder som jag tänkte, det här borde jag sagt på ett annat sätt. Är det lättare i USA? Både lättare och svårare. Det finns ju ingen som läser något mellan raderna i USA. Så att det som är svårare är väl när du tycker att du är tydlig, så har du inte varit tydlig nog. Och när du är tydlig med någonting som du kanske inte tycker att det är så liksom viktigt, då kan det bli jätteviktigt. Ja, det är intressant. Kulturfråga där är helt annat än här. Det tar vi också i avsnitt 2, utvecklar. Vad saknar du? Tid. det var inga otydligheter där. Och vilket annat varumärke i världen ser du liksom att de har gjort en riktigt cool resa? Det behöver inte vara i mode, det kan vara bil eller vad fasen som helst. Men vilket varumärke ser du upp till? Eller organisation som har gjort en cool resa? Nej, men nära oss så tycker jag ju att, måste jag ju säga, Spotify, för de känner ju till mer också. Och det tycker jag ju är en otrolig cool resa, för det var ju liksom någonting som var nytt så att säga. Sen tycker jag att det finns varumärken som har, andra varumärken i vår bransch, som har ändå lyckats väldigt bra med sin kommunikation, och som har lyckats bygga in ett värdeskapande som jag tror kunden känner en väldigt stor del av. Och det är till exempel Patagonia som har hela den här hållbarhets- och CSR-delen inbyggt i sitt varumärke, så tror väldigt många yngre människor attraheras väldigt mycket av. Det är ju en medveten strategi som de har valt, men jag tror att den kunden upplever det som mer som en livsstil och inte ser den. Det har de ju gjort väldigt, väldigt bra. Så det är väl, ja, om jag ska svara några då. Den är snygg. Man kan följa dig på Instagram,
Lexington Kristina Linde. Mm. Och sen så kan man ju följa Lexington också. Absolut, och då är Lexington Company. Mm, i alla sociala medier. Och sen så har ni ju en hemsida där det finns massa grejer att köpa. Absolut. Och butiker också. Uh-oh. Stort, stort tack Kristina. Det har varit riktigt kul. Och så ska du få springa iväg om inte det är någonting mer. Nej, tack för att jag fick komma. Tack för att du kom hit. Tack och hej. Ciao.